på. Så vi tar och kikar in på S&P 500 och OMX 30, och det är för den 3 april. Vi går direkt in i OMX 30. Ja, som jag alltid här, koll här, daglig upplösning. Nu har jag lagt till EMA 200 som kommer och går här. Och så här är EMA 50 då. Vi har ju skärt igenom. Så nu har vi ju en golden cross. Det här kan ju indikera på att ja, en ny bulltrend är på gång då. Som exempel här nere då, att det skär igenom. Men de sista månaderna så har vi sett, alltså det är ju vårt death of gold då, alltså det är ju varit många felsignaler. Så i det väldigt stora så är det ju fortfarande sidledes. I det korta nu så har han ju gjort högre toppar och bottnar. Vi bröt ju den botten, men som jag säger också finns det ingen som är 100. Och nu har vi gått upp och även closat ovanför den stängen där. Men kolla på, det är ju nu jag kollar ju på line charts där, det är på close där. Men kikar man på candlesticks så är det ju jämn nivå där. Så sen pratade jag lite om att datum 3, det är som här också, även på SP500 som jag har ju haft koll på nu då. Yes. Skulle jag vända ner nu då och få in datum 3 nu då, det vore ju jättesnyggt där. Tredje så till tredje 4 månader. Men det finns inget som är 100. Det kan bara trycka vidare uppåt. Men i alla fall, det här är ju en liten bullish signal. Om sen får vi se lite nu vad som händer. Om det ska braka ner henne eller om det är, vi får se. Det vore härligt om det kunde bara börja och trenda på, som exempel här. Med högre toppar bort den tiden. Det har varit många felsignaler och allt här. Kan man se även lite på mina, de här gröna kryssen har gått plus på, rött har gått minus på dem. Jag har varit, haft väldigt bra hitrate här, men den sista här från, kan man säga härifrån så. Yes. Ja, hiken är ju grön. Han är ju nästan gröna än hulken. Så både på 2 dagar som jag brukar visa och även daglig upplösning. Ja, just ja. Vi ska ta och vi kan ju så här. Så mäta därifrån till upp dit. 77 punkter som jag brukar prata om. Kan jag lägga till också. God damn. Vi ser lite så det är bara för skojs. 60. 24. Yes. Ja, vi lämnar OMX30 och går in på SP500. Här också. EMA 200 som går här. Och EMA 50 gick ner. Hade ju en death cross. Och hänt nu då? Och golden cross. Med högra toppar och bottnar. Så intressant. Vi ska ta line charts. Därifrån till dit. Vi har fått en stängning där, men det som ser ut nu då så kanske får en högre stängning, men intressant är ju nu om vi får en stängning så och sen torsdag får vi en lägre stängning. Då får vi en datum 3. Det är nästan lite så där ryser nackhåren resa i för som har visat. Datum 3 har vi fått in väldigt sista nu, både här och här och ja, det är ju några stycken här, även andra och sånt då, men ja, att det stiger inför datum 3 nu då, som ett exempel då, det kan ju betyda negativt också, men det jag säger också det kan betyda skit ingenting, det kan trycka på vidare. Men det är många cykler som går in nu på datum 3. Men det är... Yes. Jag kan kika lite lätt här nu på volym.
även när jag trycker på så ser vi här det är lite mindre volym än vanligt. Men det där kan trycka på så in i helvete ändå. Så det är... Det är de stora drakarna, vad de köpt. Jo, de har ju köpt här på sån här utbrottsnivå exempel då. Så. Så kika lite på, kan ta därifrån och upp dit. 162 punkter och därifrån till dit 100 punkter. Vi kör därifrån till dit 24, därifrån till dit 55. Men själva därifrån till dit 36. Ja. Jag brukar prata om när såna här klockrena punkter på reaktion, alltså sån här som är 54 och ja, 52 och 72 och 77 och både 30, 45 och 60 och 90 och det här är, ja, jag tänker mig att det är inte klart på uppsidan utan det blir en pullback. Troligen är det på grund av att vi har stigit inför datum 3 nu då, men det jag säger också, det, alltså det kan betyda skit och ingenting. Det var jag ju loggat med datum och sånt och se vad det kan bli reaktion. Och, visst, ibland går in väldigt klockrent, men det som också är också mänsklig. Jag har också mycket fel. Kan man även se också, som jag pratade om, jag har gått grönt här. Här så har det ju varit ja, förluster. Så, Så får vi se nu. Alltså det är ju höger toppar bottna med Golden Cross. Alltså det är ett bra tecken. Men det är också att jag kan tänka mig att många kanske börjar bli lite för bullish nu då. Och vad händer? Jo, de börjar gå för uppgång. Massa, vi har ju snart stigit. Alltså lätt över 20%. Gå lång här. Och det kan man också se på volymen. Att volymen är inte mycket. Jag kan tänka mig att det inte är många som tror på den här, ja, break up här kan man säga då. Så det är nog många som är lite avvaktande och ser vad som händer. Det är som jag också. Ja, vi får se sen om det blir någon större rekyl eller vad som händer. Men det börjar bli så liksom vanligt, alltså det är inga stora kanske, utan det är halvsmå, utan det trycker på vidare uppåt och sen som jag sett, ja, kan man säga innan här, innan det brakar ner och då menar jag alltså att vållan är lite mindre, det är de här stora som jag pratar om, att det är ju mer vålla. Ja, kika lite på Ultimate på den här indikatorn, så är det fortfarande lägre toppar, men högre här på en negativ TV-gräns. Men det är också där det kan betyda också skit och ingenting. Så, yes. Ja, hajken är fortfarande grön. Vi kan kika in den. Ta hajken här. Grönare än hulken. 2 dagars. Så, yes. Vi får se vad som händer vid stängningen. Om de trycker på uppåt eller neråt. Och sen får vi se vad som händer nästa dag. Den 4:e eller torsdag i morgon. Där. Det här vore väldigt snyggt om det stänger ovanför de här. Och sen att, ja, som jag sa, torsdag stänger nedanför sig, får in datum 3. Det är ju ja, det är nice it. Bra, bra, vi hör oss så. Så syns vi mer veckan så. Yes, ha det så bra, hej svejs.